Hej och välkomna till Fyrverkeributiken. Idag tänkte jag att vi skulle titta lite på små fyrverkerier. Så vi börjar helt enkelt radan och så går vi framåt och så kollar vi vad det finns för något. Det finns bland annat minibi som ser ut på det här viset. Man kan få en som heter Morning Glory. Såna här som ser ut så. Där är smatterband. 10 pack. Som ser ut så här. Magic Whip. Där är ett längre smatterband. I blixtband. Det ligger 2 stycken i en sån. Där är Crackling Flash. Så ut på det viset. Man kan få såna här. Crackling. Så. Killer Flash. Så ut på det viset. Där är Tiger Whip. Så ut så. Vi kan gå vidare. Sen kan man få en fyrpack med fontäner. Så ut på det viset. Går vi upp en hylla finns där en liten fontän som heter Dragon. Det finns en blomsterfontän som ser ut på det viset. Där är en Dark Soul, eller vad man kallar det. Så ut så. Det är också en liten fontän. Sen kommer vi till lite större flugor. Mad Bats, 4-pack som ser ut så här. Där är Crackling Bullet. En 6-pack. Vad är det? Det är också som skjuter upp. De är jättetrevliga. De är rejäla. Och där finns en 12-pack också. Sen är det ju lite halvstora bi. BCB. Som ser ut på det viset. Där är Flashing Diamond. I den här varianten. Och så är det ju supertanksen som har varit med sen begynnelsen så att säga. Som här. Och det är en 6 stycken i. En 6-pack. Där är såna här 25-skottare. Missiltårtor. Det är 25 skott i varje av de här. De ligger i en sån här 4-pack. Sen finns det en motsvarande från en annan leverantör som ser ut så här också. 25 skott missilbatteri. Och sen är det ju de här nekrosorna, det är de som snurrar på marken i olika färger. En 25-pack. Sådana finns där. Och sen har vi ju även, ska vi se, vi kan ta den lilla där. Det finns en 200 skott missiltårta som ser ut på detta viset. Och sen har vi ju även en 300 skotts missil som ser ut på det viset. Och sen har vi ju titanium vulkaner, en 2-pack. Sånt så. Där är en F1. Den är supertuff. En lastbil med en Formel 1-bil inuti som också hoppar ut och den är jättefräsig. Den är ny för i år. Och sen finns där Army Missil Fontaner. 2-pack. Som sagt så. Där är en popcorn. Det är också en fontän som ser ut på detta viset. Där är en, jag vill säga här, en Supernova. Som ser ut så. Extreme. Ska jag bara säga, Steiner, du tar hit en nummer 96. Där är en monsterfontän. Också en ny som vi har fått ifrån vår danska leverantör. Den ser ut på det viset. Och sen ska vi se. Och sen kan vi ju hoppa ner. Och då har vi bengaler bland annat. Och där finns
i 5 olika färger. Man kan få den i blå, grön, lila, gul eller röd. Ska vi se, och där kom en sån, tack. Och där finns en sån också, en Royal Chockfontän, också en nys som kommer från vår danska leverantör. Sen har vi ju ett långt, också bengal, med rött sken. Och den lyser jättelänge, jag tror minst 20 minuter den håller på. Superfin för de pengarna. Sen har vi ju Diamond, också en fontän. De ser ut på det viset. Där är de nya här som har kommit. En sån som den. Också en Diamond-fontän. Och så är det en som är snäppet större. Och som ser ut på det viset. Och sen har vi den. Nine Attack. En tvåpack som ser ut på detta viset. Sen vet jag inte om det är något mer i den. Det är om vi ska ta fontäner. Då är det bland annat en ny fontän för i år. En Hurricane. Också den danska och det med 311 gram. Krutigt på en sån som den. Det finns en supervulkan som ser ut på det viset. Och det är ungefär samma krutvikt. En sån som den. Sen är detta som har varit med sen tidigare, en Fuji-fontän, den har vi haft sen tidigare. Och även den Kentor-fontänen. Sen finns där Nilens silverjuvel, så på det viset. Och där finns också en ny som har kommit i år som heter Happy New Year. Så. Och sen har vi slutligen en i Glorious Silver och Glorious Guld. Och de är i de färgerna silver eller guld. Och sen har vi bland annat den Etna-fontänen också. Och så på det viset. Sen har vi våra riktigt stora. Då har vi ju Etna-fontänen och Diamond-kegelfontänen. Det är de riktigt, riktigt stora också. Den har vi haft tidigare, men detta är första året som vi har den stora. Så att där finns väldigt, väldigt mycket när det gäller fontäner. Sen så går vi vidare och tittar här på små fyrverkerier. Och då har vi Cannonball. Det är ju en sexpack med lite större sådana här. Med större gröna kulor, fast de är ju svarta. Då har vi det, och sen är det ju en ny sort som har kommit. Det är en fyrpack med i stort sett samma variant. Sen har vi rören, och då kan man få en sån här. Romljus, Star Candle. Finns där två modeller, är den gulröde och den lila där. Och sen är det ju de som är jättepopulära, de romerska ljusen. Och då har vi ju i den modellen där, som ser ut så, och det är, jag vet inte om det är 10, jag tror det är 10 skott i varje. Så där finns den. Och sen finns det den. Det är ju samma fast de är lite längre, det är 20 skottare. Och sen finns det ju den. 25 skottar som ser ut på det viset. Och sen är det ju även den stora här Terminator som ser ut på det med 196 skott i en följd som kommer där. Sen kan vi gå vidare och titta, och då har vi ju Crackling Dragon, en 30 pack typ med gröna kulor. Vi har Crackling Samba, det är 80 pack. Vi har en sån här 96 pack, nu är det olika leverantörer som vi har dem här, så det är lite skillnad på dem. Och sen har vi ju storpacken, den ser ut så här, och det är 288 skott i en sån. Och ju större pack man tar, ju billigare blir priset på den. Och sen har vi den, supertjock.
Det är typ som två raketer, de här, men den står ingen pinne utan den foten står kvar. Så där är den varianten. Och sen har vi en som är jättetrevlig här som heter High Five. Som den som man bara sätter ner i marken. Och sen är där slutligen en som heter Twitterglitter. Som ser ut på det viset, en fempack med fontäner. Det var väl det som det var i småfyrverkerier. Så hjärtligt välkomna. Ha det bra, hej då! Mm.